Inte jag heller. Jag ska bara inte att det var för den här anledningen. Nej. Det var inte riktigt så här jag hade drömt om att det skulle vara. Det här är bättre. Hur har du drömt att det ska vara? Jag kan visa dig. Var det så här i din dröm? Det är bara konstigt. Alla stirrar så mycket. Skitsamt. Men jag blir ganska obekväm. Det är det här vi vill. Slippa smyga, eller hur? Ja. Jag har sagt till dem att jag både tänker på kronprins. Vad hade du gjort om jag var där? Vi kommer inte kunna hänga. Du var hans män. Jag skulle... Kan inte du börja på rodden igen? Kan vi i alla fall ses efter skolan? Rodden? Mm. Dra fingrarna genom ditt hår. Sitt födelsmärke. Tror du vi får sova ihop? Har du verkligen slutat på roten? Mm. Jag visste inte att du gillar att sjunga. Nej, jag gillar inte att sjunga. Inte han. Mm. Just det, kommer du att sjunga? Då funkar det inte att du lägger ut sånt här på sociala medier. Inte för oss. Men vi ska sova tillsammans. Va? Men det känns bara som att folk tror att vi bara kommer ligga. Allt du gör nu representerar mig och kungahuset, och det suger, jag vet det, men jag vill bara att vi ska kunna ha ett privatliv. Jag ska också sommarjobba. Som ni. Okej. Nej, okej, det kanske var lite stelt, men nästa gång så... Ville, du kan inte bara säga att du också ska sommarjobba. Jag försöker alltid finnas där för honom. Men vad jag än gör så... Alltså blir det fel. Alltså snälla, lämna mig inte med dina föräldrar sådär. Här är din present. Men jag lovar, jag kommer ge dig en riktig present. Det är helt perfekt. Hur mår du? Jag känner mig... tom. Simon! Jag vill vara med dig, Simon. Jag vill bara säga tack. Låta. Och om hon kan göra något sånt här mot mig... Så hur ska jag kunna lita på någon? Eller vill du inte komma? Det är klart jag vill komma på din födelsedag. Alltså jag orkar inte bråka nu. Till jag heller. Jag fattar bara inte varför det blir så fel. Hela tiden. För att vi... Vi är olika. Kan inte du börja på roten? Jag såg den här bilden som du ut. Det känns som att vi på riktigt skulle kunna förändra någonting. Ja, men Simon. Du måste ändå förstå att vi inte kan liksom... Du kan inte lägga ut vad som helst. Det är skönt att du kan med oss. Ja. Tack för ditt sms. Där är det ju. Ja.
önskar bara att jag kunde få en stund med dig ut.